Kan hon inte spela? Var det lite synd där med målvakten stabbade det sitt? Nej, nej, nej. Gick igenom det. Gör ingenting, du kör det. Kan man hinna byta kläder? Nej. Ungarna tycker det är sketkul ju. Är det så? Ja, den. Det är som gjort så vad det är. Vänta, kolla nu, får vi se. Fotboll på hög nivå detta. Ja. Vilka vet om vilka som är vilka så är de. Nej. Alla vet la vilket håll bollen ska bara. Men det är bara... Jag ska visa sina likamen och allihopa bara därför de är med. Vad har du? Han filmar. Hjälp, hjälp. Ja, jag fick med Håkan här. Amen. Oh, the groin. Men han hittar hem sen, eller? Men det är ju lugnt om han liksom gör det. Alltså, när, hur länge vi spelar den då? Det är nog.
Nu är vi, hej! Smaklig måltid!